I dagens program söker Splittis och Elvira ett nytt hem. Det här är Splittis, hon är en lugn, trevlig tjej som älskar att gosa. Gillar också att busa ibland. Men var ute ett helt år och sen snäll familj som tar hand om henne så länge. Tills hon kom hit. Hon är född cirka 2008. Splittis är ett charmtroll som älskar att gosa och som gärna blir buren. Hon är en snäll liten tjej. Det här är Elvira. Hon är född 2008. Hon är en försiktig tjej. Hon behöver komma till ett lugnt hem där hon får mycket sällskap. Gärna ensam katt. Hon tycker om att busa och när hon väl litar på folk då är hon världens gosigaste kisse. Elvira är en snäll dam som är klok och uppmärksam. Hon är en försiktig katt som inte tycker om miljöombyte. Och det är därför av största vikt att hon får stanna i samma hem livet ut. Hon behöver ett lugnt hem. Kan du ge Splittis och Elvira ett nytt hem? Kontakta djurskyddet i Köping på 0221 289 12.